Två begrepp som du måste ha med dig nu när vi pratar om evolution. Det är konvergent och divergent evolution. Och för att förklara vad det är så ska jag först visa två bilder här. Du behöver inte skriva av detta riktigt än. Det är till vänster här har vi någonting som heter en kallas för en ladusvala och fågeln som är här till höger den kallas för tornseglare. När jag var liten fick jag lära mig att den heter tornsvala men numera kallas den faktiskt just för tornseglare. Och det beror på att för tidigare så tittade man på de här fåglarna och bara jämförde hur de såg ut och tyckte de är så lika varandra så det är svalor, båda två. Det är ena är ladusvala och det andra är, är tornsvala. Men efter att man har jämfört dem noggrannare, framförallt man har jämfört deras DNA med varandra, så har man kunnat se att de här tillhör... Det här är inte svalor båda två. Utan det här till höger, det är en seglare och den till vänster är en svala. Men varför ser de ändå så, likadana, så lika ut? Det är det som konvergent evolution handlar om. Då ska vi se Evolutionens mål måste jag säga någonting om allra först. Vilket är evolutionens mål? Och Det här tycker jag är så viktigt att du absolut ska skriva ner det. Evolutionens mål och jag har ramat in det här också. Evolutionens mål är ingenting. Evolutionen har inget mål. Målet kan man säga med allt liv, det är helt enkelt att överleva. Och att överleva det gör man bäst genom att man har just de gener som gör att man är mest välanpassad till den rådande miljön. Men om miljön förändras så måste den andra organismer som är bättre välanpassade till den miljön utvecklas istället. Så evolutionen har inget mål, den bara följer miljön skulle man kunna säga. Och det är rätt viktigt att komma ihåg att det finns, evolutionen är inte så att någon säger så här hmm, jag undrar om jag inte ska ta och utveckla lite ögon idag”. Det är inte så det sker utan det är rent bara, man skulle kunna säga slumpmässigt för att bli bättre anpassad till den rådande miljön. Evolution nu, det sker på gennivå brukar man säga. Och det är så att gynnsamma elever, ge, förlåt gynnsamma gener överlever även när individen dör. Gener är på sätt och vis odödliga medan individer som bär på gener, de är dödliga. Evolutionen sker då alltså inte på individnivå eftersom, det, eftersom individer dör utan evolution sker på gennivå. Och evolutionen sker inte heller på artnivå, att djur gör något för artens bästa, utan det är bara gener som evolverar faktiskt. Då ska vi komma in på det här nu då. Konvergent evolution mer och titta på mutationer. Mutationer de är ju slumpmässiga, men evolution kan man säga är inte slumpmässig. En viss typ av miljö gynnar nämligen alltid samma egenskaper som med svalorna, tornseglare och svalor, som lever i samma miljö samma egenskaper är gynnsamma för dem. Konvergent evolution nu, det innebär helt rent specifikt att en likartad miljö frambringar likartade organismer. Och ett riktigt klassiskt exempel på det, det är de moderkaksdjuren som vi har i gamla världen, så att säga, och pungdjur som finns på den australiska kontinenten. Nu hoppas jag att du har antecknat det här. Nu blir det en del bilder och jag tycker inte att du ska försöka rita av bilderna. Man kanske skriver den lilla text jag har i alla fall. De första som jag ska jämföra med varandra är gråvarg och pungvarg. Pungvargen är tyvärr utdöd numera så det finns bara kvar sådana här svartvita bilder av den. Men som du ser, de här är ganska lika varandra och det beror just på att de lever i en likartad miljö. De jagar på ungefär samma sätt, de äter ungefär samma grejer. Men de är inte nära släkt med varandra. Pungvargen är just ett pungdjur medan gråvargen är ett moderkaksdjur. Båda två är däggdjur, men gråvargen är ett moderkaksdjur. Annat exempel, jag ska ta och gå igenom några exempel och det ganska snabbt. Ocelot och pungmord, de är ganska lika varandra, lever också på ungefär likartade sätt. Vi kan titta på flygekorre som finns i eh, Nordamerika och i Europa och flygpungekorren. De ser ju väldigt lika varandra ut faktiskt men de är som sagt släkt på mycket, mycket långt håll. Eller Vi säger inte alls släkt egentligen. Eh, annat exempel, murmeldjur och vombat. Också lika varandra därför att de lever under, under ungefär likartade förhållanden och det gör att de kommer att se ungefär likadana ut. Myrsloken, som finns här i Sydamerika, ser ungefär likadan ut som myrpungdjur. Och mullvadar, som finns i Europa till exempel, är ju väldigt lika pungmullvadar som finns på den australiska kontinenten också. Så det här ska du ta med dig, att konvergent evolution innebär att likartade miljöer frambringar likartade organismer, även om de inte alls är genetiskt släkt eller de är släkt på mycket långt håll. Husmusen som vi har här i Europa, den är också mycket lik pungmusen som finns på den australiska kontinenten. Divergent evolution kan man säga är motsatsen till konvergent evolution. Konvergent betyder stråla samman. Divergent betyder spridas. Och då kan man säga så här divergent evolution, det handlar just om att en art delar sig i två eller flera. Och då får vi homologa organ. Det är ju det som leder fram till att vi ser homologa organ hos olika organismer eller djur. Till exempel det här som jag gick igenom i en tidigare video om hur benen i handen och armen ser, likadan, eller ser annorlunda ut för en människa och en hund och en fågel och en val. Men de har samma evolutionära ursprung.